Enligt analysföretaget IDC kan innovativa målstrategier öka verksamhetens resultat med upp till 30% och hjälpa företag att genomföra big data-analyser, förbättra verksamhetens flexibilitet och minska risken. En framtidssäker mållösning från Dell och Intel är en tillväxtgenerator för din verksamhet. Är din verksamhet framtidssäker? Ta del av analysen från IDC på dell.se/futureReadyindex.